när våran nyhets Jonas plötsligt sa: jag har en kul liten grej och det funkar för mig varje dag. Det är något som är gött och det kommer från kött, antar jag. En hel korg är väl check, men jag tar hellre en säck. Det kittlar och gör mig så glad. Får man vara lite kåt, glad och tacksam? Han tänker på fårull, det är så sensuellt. Det är därför som han trivs så bra på Gotland. För då blir han kåt, glad och tacksam var kväll. Att nyhets Jonas är glad, det är viktigt för mig och för alla. Vi som lyssnar på radio och särskilt på Mix Megapol. Han är härlig och rolig och oerhört kärleksfull. Men det som vi undrar med vår lilla sång: vad är det med Jonas och...